Jag heter Christer Fuglesang och just nu så håller jag på att förbereda för en resa till den internationella rymdstationen ISS. Därför tränar jag nu bland annat med såna här rymdfärjesimulatorer som ni kan se bakom mig. Tillsammans med min besättning som ni också kan se där borta. Vill du och din klass ha besök av mig när jag kommer tillbaka från min rymdresa? I så fall ska du vara med och tävla. Samla ihop några klasskompisar och spela in en rymdinslag med en videokamera eller en mobil. Det kan vara när ni gör ett rymdexperiment, spelar upp en rymdteater, kanske sjunger en rymdsång eller dansar en rymddans. Något roligt förnuligt som det är utom rymden. Din klass kan bli en av de 10 nominerade. Sedan drar jag en vinnare uppe på rymdstationen i tyngdlöshet.